på Lulands. Mm. Först kommer över över pannen och så kommer en liten skugga och så kommer nästa ett långt brett streck. Jag vet inte om kanske på tommen för den så kanske också. Nej, där alltså. Fast där igen helt till att han det akkurat det samme som jeg har sett på mange andre ting, selv om, selv om teknisk sett så det ganske forskjellig. Så det akkurat det samme at han strammer opp virkeligheten, han gjør det mer geometrisk. Det är nästan det som jag snakkade om att det där sån öga uppfattar verkligheten. Mm. Att man ser på en ting och så försvinner det andra ut i ett sånt ufokuserat erfaren. Alltså det är som att jag exemplifierar med att när man ser på någon och visst gestikulerar med händerna, du ser på ansiktet, så ser du att händerna är där men du ser dem inte tydligt, liksom. Och det är det som sker här, så du ser på han så i sideblicket så ser du paletten och det andra. Men du kan inte ha det tydligt och klart för att kunna uppfatta som riktigt. Och när du myser på det, det som sker det är att du ser att bildet är sant, sjukt människa jag ser det. Kan bli ändå tydligare. Så jag ser långt med kinnan så bara blir det sidan. Så mitt på här så går det rätt över i hållet. Så tar jag en i mörker så blir alla fått i båt. Det blir när bulen är så att det är sprykande förhåll och så är det på skåren. Så i de skyggor så må de nödvändigtvis smälta mer sammen. Men så redder jag mig på flera måten. Var det här i kjevene i mörker etter hvert? Etter tinningen, samtidig som det går lysere akkurat på tinningen. Og selvfølgelig linnen skal oppfylle pannen opp der, og selvfølgelig lyset bakover igjen. Da. Når man gjør sånn at det er veldig enkelt, eller som holder på fonden. Jeg føler seg også om jeg har lagt opp... Det ser ut som om jeg har lagt opp med fleksen og håret de store fondene. Og så har han lekker han inn det lyser på et på nederste formen trenger da så får du et parti sånn og så der opp sånn og i det partiet da så har du to pensestrømmene som går sånn slik at du får det du får den luftavstanden fra det lyset der ute inn til det som er ytterst sånn. Og så må jeg tenke på det, så må jeg se på det, men da skal jeg begynne å følge etter at jeg har snakket om hele tiden. Så er det rett, ikke? Ja. Ja, det er det normalt. Ja, det er det. Ja, det er det.